Ja, det är så här. Jag är inte bara SFI-lärare och svenska lärare. Jag är också geografilärare. Så, vi ska göra lite geografi. Så, vad har vi här? Det här är ju förstås Sverige, absolut. Det är Sverige. Och det är några saker man måste kunna när man bor i Sverige. Så, till exempel städer. Och huvudstad måste ni kunna. Stockholm. Stockholm har vi där. Vi har näst största staden. Här. Göteborg. Och vi har den tredje största staden som ligger här. Malmö, förstås. Så, huvudstad Stockholm, Göteborg, Malmö. Men vi bor i norra Sverige. Så vi ska prata lite Norrlandsgeografi. Och vi är... Var är vi? Där är vi! Arvidsjaur! Här är vi nu, i Arvidsjaur. Och det finns ju några städer här. Vid kusten. Så, här uppe. Luleå, eller Lule, som vi säger. Sen har vi Piteå, eller Pite. Skellefteå. Skellefte. Vi säger Skellefte. Och den största Norrlandsstaden kan man tänka. Norrbotten, Västerbotten. Umeå. Umeå. Yes. Men vi har också en prick långt här uppe. Sveriges nordligaste stad längst upp i norr. Kiruna. Här uppe har vi Kiruna. Mer geografi. Vi har två öar här. Två öar. Vad heter de? Gotland. Och den här ön. Öland. Mer. Vi har två sjöar. Det är två sjöar. Det är den största sjön. Heter Vänern. Vänern. Och den här lite mindre sjön. Det är den näst största.
Vättern. Vänern och Vättern. Mer geografi. Vi har ett hav. Här har vi ett hav. Och havet heter Östersjön. Östersjön. Ja, vi har också Bottenviken här uppe och Bottenhavet, men det får räcka. Östersjön. Vi har några andra länder. Här har vi ett land och här har vi ett land. Och här har vi ett land. Och vad heter de? Vad heter de? Ja, här i väster, Norge förstås. Det är Norge. I öster har vi Finland. Finland förstås. Och här nere i söder, Danmark. De måste vi också kunna. Och de har huvudstäder förstås. Så, Norges huvudstad ligger här. Oslo. Oslo. Finlands huvudstad. Ja, i Finland säger de Helsinki. Men i Sverige säger vi Helsingfors. Helsingfors. Ja, där har vi Helsingfors. Och Danmark har en huvudstad som heter Köpenhamn. Ja, Köpenhamn. Och Malmö och Köpenhamn är kompisar, för de har en bro. Bor man i Sverige måste man kunna lite geografi. Så här har vi lite geografi. Tack för mig.